Har du också undrat hur får man bort en 80 meter hög lyftkran som står mitt inne i ett nybyggt kvarter och som inte behövs längre? Sydsvenskans nya hus vid Triangeln i Malmö är klart, men mitt i våra lokaler göms en inbyggd lyftkran bakom de här väggarna. Och nu ska den bort. Det är ju lite komplext där, för att vi ska nå så måste vi placera kranarna inne i huset. Det är därför det har blivit så här. Annars så står den normalt utanför huset. 2 dagar tar det för att montera ner kranen. Hur går det då till? Jo, de använder en ännu högre mobilkran på hjul för att lyfta ner den fasta kranen, bit för bit. Ja, vi kopplar mobilkranen och sen skruvar loss delarna så vi kan lyfta ner. Är du inte rädd för att tappa någon bult eller någon verktyg? Det är väl man alltid, men man får ju se till att ingen är under helt enkelt. Du har en fantastisk utsikt där uppe. Ja, det får man säga. Man ser hela Malmö och lite av Köpenhamn.